Liam Pitt utsätter sin mamma Laila Bagge för mer eller mindre elaka pranks. Något som har blivit en dundersuccé på nätet. Och Liam och Laila, varmt välkomna hit. Tack. Men vi måste faktiskt börja kolla på ett klipp så tittarna får se vad det är vi snackar om. Ja. Kolla här. Ja. Driver du med? Alltså på riktigt Liam, det är alla fan inte kul. Okej, okay, jag men mamma, okej, okay, jag ska sluta. Nej, men sluta. Aj, för fan alltså. Du, berätta Liam, vad är det du gör? Ja, jag brukar pranka henne då. Ungefär en gång i veckan. Och det tar ju tid att sitta och planera de pranken då, så att, för man vet ju aldrig hur hon ska reagera. Nej. Så man måste verkligen tänka igenom vilket prank eller hur du ska göra det. Ja. Men ja, jag prankar henne ganska brutalt. Ja. Ganska brutalt. Du är liksom offret här nästan, får man säga. Ja, allt började med att han la upp ett litet klipp på Instagram med den här tutan. Och så blev det så himla populärt just på hans Instagram. Och då föddes väl den här hemska idén att ja, men nu ska jag starta en YouTube-kanal och göra lite längre filmer. Ja. Så tyvärr, ja. Vad är hemligheten till ett riktigt bra prank? Du säger att du sitter och planerar. Ja, alltså man måste ju tänka ut var man ska lämna kameran, eller gömma den menar jag, så att hon inte kan se den. Det gjorde jag misstaget förra pranket. Och sen måste man ju tänka igenom liksom, tänk om hon inte reagerar som jag vill att hon ska reagera. Nej. Man vet ju aldrig hur hon går dit eller vad hon ska göra. Så att det är ju helt nästan improvisation, för man vet ju aldrig hur en person ska reagera. Nej, inte ens din mamma liksom. Nej, precis. Vad är det, Laila, handen på hjärtat, vad är det liksom värsta du råkat ut för? Ja, men det var det senaste pranket, när Liam har fått för sig hela laxeringsmedel i juicen. Och jag anade oråd, som tur var, för att det har aldrig hänt under hela hans livshistoria att han ska bjuda på fika och suttit och väntat som ett ljus när jag kom hem, och det är väldigt viktigt att jag sitter på ett speciellt ställe. Ja. Och jag hittade kameran. Det händer inte annars liksom. Nej. Och jag hittade kameran, så att jag switchade. Jag gillar inte ens fika, så att jag switchade om de där glasen i alla fall när han inte såg, och han fick smaka på sin egen medicin. Hur kändes det? Ja, det kändes sådär faktiskt. Jag blev lite irriterad på att hon snor mina pranks. Hon är så ooriginell. Hon kommer aldrig på sina egna idéer. Vet du vad? Alltså, jag såg ju dig i fredags då du gästspelade i Let's Dance som reporter. Ja. Var det första gången du var live alltså? Ja, det var faktiskt lite nervöst eftersom att det var min första gång Och så live. Bara levererar han så. Ja. Det var grymt, duktigt. Du måste vara stolt. Ja, men det. Jag var nervös själv, för att oj, det här är live. Då kan man inte slira på det man ska säga. Det var verkligen så här, jag var asrädd att jag skulle råka säga någonting fel eller råka säga någonting. Mm. Och för att det är live, då går det inte att ändra på liksom. Nej, men så är det. Vi kollar på hur det ser ut. Men jag börjar faktiskt bli lite orolig för dig, Tony, för du är verkligen betalt av TV4. Ja, det gör jag faktiskt, ja. Gör det. Men varför är du alltid naken i tv-programmet Camping Queens? Ja, men det är så här, jag är naken hela tiden. Jag går hem naken. Så fort som jag kommer in i huset, jag tar upp mig alla kläder. Jag sitter med min röv ner i min beige soffa. Jag är naken överallt. Och på sommartiden så bad jag naken varje dag i viken i Norrtälje. Du gör det. Men det är bra att du är stolt över din kropp. Ja, jag tycker det är helt underbart. Var kommer den här talangen ifrån, Laila? Det har alltid funnits där. Fråga inte mig. Nej, men jag vet inte. Han har alltid varit... Han har börjat pranka redan när han var liten. Mm. Jackass var väl någonting som var några av dina idoler. Så att mina väckningar på morgnarna har ju inte varit de allra bästa. Vad kan hända då? Allt från vatten till wrestla. Man får vaknar upp av att man får spö, om man säger så. Han ska tackla en. Så att det har varit massa olika. Ja. Ja, så jag vet inte. Och talang, jag vet inte. Om det är en talang och pranka. Jag tycker det. Och så ska du vara med i Let's Dance Junior snart. Vad är det du ska göra där? Då ska jag vara minireporter och intervjua barnen och vuxna. Okay. Och se vad de har att säga. Liksom. Och vad är Let's Dance Junior? Alltså, vad är det för folk som tävlar där då? Alltså, det är väl kändisbarn. Barn som är kändisar, som har antingen kända föräldrar eller kända för någonting de har gjort. Ja, och när ska du vara med?
Jag vet inte, jag planerar inte på det i alla fall. Inte? Nej, jag känner inte att jag vill dansa. Nej, okej. Okay. Du passar bättre som reporter. Det kanske inte är din starka sida. Nej, jag känner bara inte att jag vill stå där och visa upp när jag står och dansar. Det känns inte som att... Nej, du är helt grym som reporter. Det är premiär 15 april i TV4 och mamma var ju fantastisk också, eller hur? 2009. Wow.